Ibland så undrar jag vad vi på TV4 egentligen sitter och tänker på. För det har nämligen pratats en hel del snusk under året som gått. Det är Martin Hansson som är huvuddomare. Han vet ni är från Holmsjö. Fredrik Nilsson, Joakim Flink, assisterande domare. Och vi kan väl lika gärna ta med fjärde domare. Det är Fredrik Klitta. Eller vad säger jag? Han heter Fredrik Klitte. Jag ber om ursäkt, Fredrik. Oj. Ja. Men så trevligt stämning det är på Malmö stadion. Ja. Då lägger vi fokus på fotboll. Vad heter flickan som stöter på... Nej, det blir helt fel. Vad heter flickan som stöter på 7 dvärgar? När hon flyr från sin elaka styvmor. Chockrosa, tomatröd... Askgrå eller snövit. Storbritannien stoppar nu i princip all brittisk flygtrafik. Vad säger man i familjeprogram? Det kliar i både snoppen och snippen. Ja, alltså i skalen här som vi ofta skalar bort så är det ju fibrer. Och det här är ju jättebra för tarmen. Och det... Ja, Och jag hoppas du har en trevlig vecka. Imorgon kommer Tommy Millimacker med hans store korv. Och jag kan inte vänta. Hej då!